Jaha, vad jobbar du med då? Jag är barnmorska. Jaha, vad kul! Trivs du? Ja, det är världens bästa jobb. Mina kollegor är fantastiska och alla patienter också, men lönen hade kunnat vara bättre. Mina kollegor är fantastiska och alla patienter också, men lönen hade kunnat vara bättre. Jobbar du heltid? Ja, och du då? Vad gör du? Jag jobbar som trädgårdsmästare. Härligt! Då får du vara mycket utomhus. Ja, det är härligt. Från maj till september. Ja, det är sant. Jag pratar med mina kollegor. Trivs du på ditt jobb? Han jobbar heltid och har en bra lön. Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? Trivs du på ditt jobb? Han jobbar heltid och har en bra lön. Jag pratar med mina kollegor. Vad arbetar du med? Jag jobbar som vårdare. Jag är student. Vad jobbar du med? Trivs du på ditt jobb? Han jobbar heltid. Mina kollegor har bra lön.
Mina kollegor har bra lön. Jag trivs bäst hemma. Jag trivs med mig själv. Jag trivdes aldrig på mitt förra jobb. Killen som jobbar på HR heter Micke. Jag jobbar som bilmekaniker. Jag läser svenska som andra språk. Vad jobbar du med? Jag jobbar som bilmekaniker. Jaha, vad kul. Trivs du? Ja, det är roligt. Och mina kollegor är trevliga. Och vad gör du? Jag är student. Vad läser du? Jag läser ekonomi. Jag vill ha en bra lön. Okej. Det viktigaste för mig är att jobbet är roligt. Mina kollegor är fantastiska och alla patienter också. Men lönen hade kunnat vara bättre. Trivs du på ditt jobb? Mina kollegor har bra lön. Kan jag få ett kvitto? Ska vi åka och handla? Hör av dig!
Aldrig. Var ligger museet? Kom du hem igår? Att sitta. Satt. Deras familj. En nota. Många notor. Det här är mitt fjärde eller femte möte idag. Jag jobbar som projektledare. Hanna är lärare. Vill du bli läkare? Min mamma är politiker. Min mamma är politiker. Hanna är lärare. Jag jobbar som projektledare. Vill du bli läkare? Jag jobbar som projektledare. Hanna är lärare.
Vill du bli läkare? Min mamma är politiker. Att leda en projektledare. Att lära en lärare. Att läka en läkare. Politik, en politiker. Teknik, en tekniker. Mekaniker. Arbetare. Översättare. Fysiker. Att dansa. Dansare. Att måla, målare. Kritik, kritiker. Att spela. Spelare. Att fiska. Fiskare. Ett ägg, två ägg. En målare, två målare. En fysiker, två fysiker. Läkarna pratar med fysikerna. På onsdag går jag till min optiker. Radio P1 har många lyssnare.
Mina bröder är musiker i ett jazzband. Jag vill bli ståuppkomiker. Erika och Mats är inte anställda av SVT. De är frilansare. Politik. En politiker. Teknik. En tekniker. Kan jag få ett kvitto? Ska vi åka och handla? Hör av dig! Aldrig! Var ligger museet? Kom du hem igår? Att sitta. Satt. Deras familj. En nota. Många notor. Det här är mitt fjärde eller femte möte idag.
En lärare. Heltid. Att jobba. En lön. En kollega. En läkare. Jag vill bli politiker. Vi jobbar heltid som lärare. Trivs din flickvän som projektledare? Jag ska ta en öl med mina kollegor. Läkare har ofta bra lön. Vi jobbar heltid som säljare. Vi jobbar heltid som säljare. Min syster är läkare. Och min bror är mekaniker. Har projektledare bra lön i Sverige? Har projektledare bra lön i Sverige? Politikerna måste satsa på lärarna. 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 När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. Trivs du på ditt jobb?
Programmerare. Mekaniker. Städare. Komiker. Dramatiker. Jag jobbar som översättare. Lovisa har en älskare. Våra läsare vill ha välskrivna artiklar. Ger du mig en tändare? Kylaren är trasig. Vad visar hastighetsmätaren? Idag ska vi prata om vad ni vill bli när ni blir stora. Rasmus, vad vill du bli? Jag vill bli läkare. Vad kul! Varför då? För att de har bra lön. Ja, det har de. Och du då, Felicia? Vad vill du ha för jobb?
Jag vill bli politiker eller projektledare inom logistik. Oj då, hur känner du till de här yrkena? Min mamma är politiker och min pappa är logistiker. Så du ska gå i dina föräldrars fotspår. Vad fint! Fröken, har du alltid velat jobba som lärare? När jag var ung ville jag bli sjuksköterska, men jag trivs med mitt jobb och mina kollegor. Jag vill absolut inte bli lärare. Det verkar jättejobbigt. Har projektledare bra lön i Sverige? Har projektledare bra lön i Sverige? Politikerna måste satsa på lärarna. Politikerna måste satsa på lärarna. När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor.
När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. Rasmus, vad vill du bli? Min mamma är politiker och min pappa är logistiker. Fröken, har du alltid velat jobba som lärare? När jag var ung ville jag bli sjuksköterska, men jag trivs med mitt jobb och mina kollegor. Jag vill absolut inte bli lärare. Det verkar jättejobbigt. Politikerna måste satsa på lärarna. När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. Rasmus, vad vill du bli? När du börjar på mitt jobb blir vi kollegor. Mia syr en blå gardin.
Vad ska du göra på midsommar? Att kunna, kunde. Vad kul att du ringer. Skild. Att vilja, ville. En campingplats. De passar bra ihop med tallrikarna. Snygg. Att se fram emot något. Härmed ansöker jag till tjänsten som sjuksköterska på universitetssjukhuset. Mitt namn är Elin Jansson och jag kommer från Helsingborg. Jag studerade till sjuksköterska i Stockholm, men bor och arbetar i Linköping sedan 3 år tillbaka. Och vill gärna stanna här.
Jag har erfarenhet från flera avdelningar på sjukhus, bland annat intensivvård, och tror därför att jag är den perfekta kandidaten för er. Tveka inte att höra av er. Med vänliga hälsningar, Elin. Jag tror att jag är den perfekta kandidaten för er. Jag har erfarenhet från flera avdelningar. Härmed ansöker jag till tjänsten som sjuksköterska. Tveka inte att höra av er. Emil är skådespelare och Emma är skådespelerska. Jonas är operasångare och Jonna är operasångerska. Lina är brandman. En lärarinna, en städerska. Per är sjuksköterska. En tjänst. Ett sjukhus. En kandidat. En sjuksköterska. Erfarenhet. Att ansöka. En sjuksköterska.
Erfarenhet. En tjänst. Att ansöka. Ett sjukhus. En kandidat. En tjänst. Publiken jublar högt. Jag har storlek 38. En solnedgång. Är du glad att vara här? En gryta. Han kom tillbaka i förrgår. I jul. Det här är min sambo. Hotellet har tyvärr inga parkeringsplatser. Mycket bensin. Men gud, vad gör du? Det står här att jag ska slå på datorn. Nej, du ska slå på den. Jaha, nu fattar jag.
och varför är hela ditt kontrakt nerkluddat? Vad står det? Det är bara olika bokstäver. Susanne sa att jag måste skriva på kontraktet. Skriva på kontraktet, ja. Men jag tror vi närmare eftertanke inte att du behöver skriva på. Men jag tror vi närmare eftertanke inte att du behöver skriva på. Vadå? Får jag sparken? Du får gärna komma och hälsa på någon gång. Det här är ju inte klokt. Se till att stänga dörren när du går. Kom och hälsa på. Först måste du slå på datorn. Jag ska skriva på kontraktet. Se till att stänga dörren. Kom och hälsa på. Se till att stänga dörren. Jag ska skriva på kontraktet. Först måste du slå på datorn. Jag hälsar på en kund i Tyskland. Janne hälsar på sin nya kollega. Se till vänster. Se till att Hanna gör läxorna. Jag hälsar på dig. Jag hälsar på dig. Vi hälsar på henne. Vi hälsar på henne. Jag tycker om honom. Vad tycker du om chefen? Jag skriver på tavlan. Jag skriver på kontraktet. Hon slår på trumman. Hon slår på datorn.
Att slå. Att tycka. Att slå på. Att tycka om. Att se. Att se till. Att hälsa på. Att hälsa. Jag hälsar på en kund i Tyskland. Janne hälsar på sin nya kollega. Se till vänster. Se till att Hanna gör läxorna. Jag skriver på tavlan. Jag skriver på kontraktet. Hon slår på trumman. Hon slår på datorn. Att slå. Att tycka. Att slå på. Att tycka om. Publiken jublar högt. Jag har storlek 38. En solnedgång. Är du glad att vara här? En gryta. Han kom tillbaka i förrgår. I jul. Det här är min sambo. Hotellet har tyvärr inga parkeringsplatser. Mycket bensin.